Veva, snabbt. Njöt. Grilla fisken nu mot fin. Min första fisk. Kom igen, snälla. Nu får du... Säg att det är en brax. Åh, fy fan. Och kolla spö. Du får släppa på bromsen så. Nej, rör inte. Nej, rör inte. Han håller spö perfekt så han behöver inte släppa någonting. Väva lite, hämta hit fisken. Shit. Shit. Ja, det är lugnt. Shit. Ja. Väva lite. Shit. Väva lite. Väva, var inte rädd. Shit. Låt inte honom gå dit. Ja, det är bra. Shit. Bra storlek på det. Ja, perfekt. Vill du hjälpa mig att fota? Ja. Ja, väva, bravo. Väva och håll spö så där som du håller. Bravo. Ja, låt den då. Väva, låt den spänna lina hela tiden. Ja, var inte rädd. Håll spö så där. Ja, väva inte med någon. En bra fisk. Väva inte. Jättefin fisk. Shit, kom igen. Oj. Den dras. Ja, men det är lugnt. Fan. Håll spö uppåt så här mycket bra. Du förlorar inte fisken så där. Fuck. Mycket bra. Väva nu. Väva, kom hit. Nej, alltså väva hit fisken. Väva. Var inte rädd. Ja. Väva, var inte rädd. Väva. Fuck. Shit. Bromsen är nästan helt. Det är vanligt att han inte. Bromsen. Du kanske kan gå där. Väva. Han kommer komma av sig själv. Måste bli trött. Jaha. Ja. Väva. Veva. Väva. Var inte rädd. Väva. Gå upp en steg. Uppåt, mot oss. Fan. Sitter den bra? Det återstår att se. Gå upp. Backa lite. Försiktigt. Fan. Backa, gå ett steg uppåt. Kom igen. Nu har du den där. Vänta, dra inte upp fisken. Ja, för inbrett. Shit. Den sitter rätt. Sitter rätt. Ja. Mashallah. Yeah baby! Nöta som han sa. What the heck? Kom Kino. Jättefin. Grattis. Vad var det för färg på flugan? Det var din fluga, det är sant. Så. Shit. Den sitter i munnipa. Så, mycket bra. Där sitter den. Men hoven kommer... Kolla hur bra den sitter. Kom titta i munnen. Perfekt. Ser du var den sitter? Jättefin. Bättre kan den inte sitta. Fy fan. Så, mycket bra.